Kan vi få Zlatan igen? Kom igen. Ooh, nej. Åh! Oh! Oh shit! Oh! Välkomna allihopa till streamen. Vi ska inte tappa muggen idag, okej? Okay? Ingen jävla mugg, okej? Okay? Välkomna allihopa till streamen. Hoppas allt är bra med er. Vi har fått garanterade Team of the Season-spelaren. Eller packet menar jag. Vad tycker ni om streamens nya overlay? Överallt, där nere, där uppe, höger, vänster, runt, överallt. Det är nice, eller hur? Det är nice, jag tycker också det, tack. Okej, vi fortsätter. Man behöver minst en Team of the Season. Så ni som investerar i Team of the Season-spelarna, G-f-g, okej? Okay? GG på den. Oskar Sundin, my man, tack så mycket sub, king du. Och igen, på fredag kommer vi ha en sjuk jävla stream. Vi kommer öppna hundratals packs. Och bara streama i flera timmar. Så om du är ny på kanalen, droppa en sub, sätt på notiser. Så du inte missar stream på fredag, okej? Okay? Okej, okay. Vi kör med näsan. Okej, okay, let's go. Kom igen, kan vi få en Zlatan, kan jag en Zlatan, let's go. Får vi en Zlatan? Det här är content. Självklart är det en walkout. Kom igen igen, ge oss någon sjuk. Spanien. Ser det en Busquets? Det är 93, eller? Ooh. Ooh. Den är fett bra för SPCs. Åh, oh, han där bara, åh oh, nej. Den är helt okej, okay. Vi tar den här, vi tackar inte nej till den här. Okej, okay. Vad tycker Viktor? Shoutout till Viktor, my man. Ey, den är fett bra, den är jävligt bra. Okej, okay, han kan inte använda den med sitt lag. Men, det är riktigt jävla bra för SPC, okej? Okay? Tack så fan till my man Viktor som lät mig gå in på hans konto och öppna packet. Eller SharePlay, via SharePlay. Ey, King! Tack så fan för din sub, kolla, kolla på, kolla med namnet. Oh. Ey, Nilla, tack så fan för din sub. Oj, oh, Nilla, Nilla en. Tack för subben. Shoutout Abbe som låter mig gå in på hans konto. Vi är live just nu på YouTube och det här är en stream highlight för er som ser den som en video sen. Vi har ett till community mot this season pack. Förut packar vi Busquets. Så vi ska se ifall vi kan packa Zlatan, okej? Okay? Nu ska vi köpa något svagt på denna. Kom igen. Kom igen. Det är en walkout såklart. Det är en walkout. Kom igen. Kom igen. Ey, han är bra. Han är riktigt bra, fråga bara han själv. Han är bra, man kan använda honom som super sub. För att han har inte bra länkar. Eller? Det är helt okej, okay. Det är inte den sämsta. Och inte den bästa. Så vi skickar ner fall till hans klubb. Tack för att jag fick upp en liten pack, Abbe. Vart gick min chatt? Okej, okay, min chatt gick bort, jag kan inte se min chatt. Vi upplever den så länge, okej, okay, vi får en walkout i alla fall. Kan vi få Zlatan igen, kom igen. Brasilien, vänster. Ooh, nej. Åh! Oh! Oh shit! Oh! Oh shit! Den är fan sjuk. Holy shit. Chatten, den är fan sjuk. God, Alex Telles. Holy shit. Det är typ en av de bästa man kan få. Okej, okay, Kevin, let's go. Vi ska packa en... Vi ska packa en... Alan. Eller en Zlatan Ibrahimovic, okej? Okay? Let's go. Kom igen, chatten. Självklart är det en walkout. Kom igen. Sverige. Kevin, tack för att jag fick upp ditt pack. Titta här. En till som är extint. Nu vet ni vad ni ska investera i till nästa gång när de här, när det kommer lightning rounds. Till fredagen, okej, chatten. Spara varenda board down ni har. Spara varenda 83, 82. Spara varenda 81 rater som är ytterback och högermitt. Spara varenda skit ni får från packsen och investera i 83 och 84 om de går ner i pris. De har gått upp till 10k var. Okej, så kan vi packa en Zlatan Ibrahimovic, en Allan, någon galen, okej? Okay. Okej, okay, vi ska inte ha Zlatan. Kom in i, kan vi få, det är åka 100%. Men kan vi få någon bra? Let's go, kom igen. Oh shit, det är högt. Kom igen, snälla var någon galen. Center mitt, vänster bara. Igen, vi får honom igen. Holy shit, är det back to back? Var det back, det är back to back. Eller, var det back to back? Jag missade. Holy shit. Den är också sjuk. Let's go, Ture. Fan vad fint. Let's go. Fan vad fint. Alex Telles i det här jävla packet. Det är typ en av de bästa alltså. Om inte... Det är inte den bästa, men det är en av de bästa. Ut man här. In med en Telles. Boom. Let's go.
Kevin, jag har sett det här laget 70 gånger sen igår. 70 fucking gånger, okej? Okay? Hoppas på en Zlatan, okej? Okay. Ska chatta. Kom igen. Kör. Zlatan, kom igen. Ge oss en Zlatan. Kom igen Zlatan, ge mig Sverige. Kom igen Zlatan. Frankrike, CDM, Sissoko. Den är fan bra. Jag spelade med honom förut, han är beast. Han är fan beast, jag hoppas inte du har gjort hans SPC. Chatten, tänk om han har gjort hans SPC. Jag hoppas inte att han har gjort hans SPC. Åh nej. Snälla, säg inte att du har gjort hans SPC. Snälla, jag ber. Okej, fint. Han har inte gjort hans... Okej, nice. Han har inte gjort hans SPC. Så det är fint. Så K får vi. Och det är ganska bra faktiskt. Bara det inte är Onana. Jag håller med dig. Så länge det inte är Onana så är vi nöjda. Affes, tack så mycket. Okej, vi kör nästa boys. Det är Kork. Kom in igen. Kan vi få en walkout i den här? Snälla. Det är en walkout såklart. Men kan vi få någon bra med det? Ingen walkout. Jag sa fel där. En Zlatan. Kom igen. Brasilien igen. Sen till mitt Allan. Oh shit. Alltså Oscar är ganska bra. Vet du vad? Det här är inte dåligt. Okej. Okay? Det är inte den sämsta. Det kunde varit alltså det kunde varit mycket sämre. Jag har använt hans liga speciellt. Den är helt okej. Okay. Han är ganska rolig att köra med. Tack som fan för att jag fick upp med ditt pack. Okej, Kolk. I love you. Let's go. Saldo. Men saldo. Okej. Okay. Tunger du brorsan. Okej, vi kör. Let's go. Vi ska packa. Oh shit. Vi får inte packa Sissoko, okej? Okay? Vem som helst. Inte Sissoko. Not Sissoko i dig, okej? Okay? Ingen Sissoko. Let's go. Ingen Sissoko. Ingen Sissoko. Snälla, ingen Sissoko. Jag ber er i dig. Ingen Sissoko. Inte Frankrike. Brasilien. Allan! Let's go! Oh! Det är också en av de bästa. Det är också en av de bästa. Ah, han där bara. Det laggar. Han är också en av de bästa. GG. GG chatta boys. Det här förtjänar en sub. Och en like. Let's go. Det här är typ en av de bästa. Det är topp tre. Topp tre bästa tror jag. Okej, okay, vi behöver komma fram till packet. Okay. Elio. Walkout. Walkout. Han skippar walkout. Team of the season. Zlatan. Nej, vänta. Vänta, det var en walkout. Chatten, vem tror ni han fick? Åh! Onana! Vi packar Onana! I ett pack! Holy shit! 10! Det är 10 boys. Vi råkar skippa packet. Men, Onana, let's go. Ge oss inte Onana. Okej, okay? Ingen jävla Onana. Snälla, ingen Onana. Let's go. Ingen Onana. Inte Onana. Please. Tyskland. Det här är GG. Det här är fett bra. Den här var fett bra. Svenska FIFA-streamers chatten starter pack. Sätt på SOS. Jag packar Ronaldo. Hur blir jag mod? Kolla Swish. Kan vi snälla mötas? Det här är facts. Hey my man. Kung. Fan vilken kung. Let's go. Nu. Jag kommer packa. Jag kommer packa Zlatan åt dig. Okej. Okay? Bara för att du gjorde det här. Jag kommer packa Zlatan åt dig. Okej. Okay? Nu kommer Zlatan chatten. Nu kommer Zlatan. 100%. 100% Zlatan. 100% Zlatan. Boom. Här är Zlatan. 110%. Okej, vet ni vad? Kolla nosepack för Zlatan, okej? Okay? Nosepack för Zlatan. 100% Zlatan det där. Okej? Okay? Ni kan till och med börja fira nu. För det här är kolla nu. Sverige. Ge mig Sverige. Bara visa Sverige. Det är fett bra. Tejes igen. Hur många gånger har vi packat honom? Holy shit. Den här är tvärbra. Alex Tejes igen. Holy shit. Okej, det är typ, här är typ den topp tre också, något sånt. Beast, let's go, perfekt till hans lag också. Det är lugnt, vi ska packa en Zlatan. Jag stänger av, jag öppnar packet och stänger dörren, okej? Okay? Let's go, 3, 2, 1, let's go.
Kan jag chatta? Jag kommer snart. Okej, okay, jag är här. Jag ska inte se vad jag har packat. Okej. Okay. Kommer, vänta. Jag kan inte se vem vi har packat. Jag har ingen aning vem. Vart är kontrollen? Vart är kontrollen? Där är kontrollen. Oh, shit. Okej. Okay. Chatta. Vi hoppas på en sjuk här, okej? Okay? 3, 2, 1. Så detta är hans lag. Så vi får inte packa CSK. Okej, okay, chatten. Inte CSK. Detta är Deep Suleiman. Hans konto. Okej, okay, shoutout till Deep Suleiman, en av mina subs. Kung du. Vi är live just nu på YouTube igen, som sagt. Ni som tittar på videon. Subba på kanalen nu och likea videon. Och vad tänkte jag mer? Subba på kanalen. Ah, jag har sagt det. Och samma, nu ska vi få en Zlatan. Let's go. Kom igen, Deep Suleiman. Kom igen. Snälla. Snälla, jag. Ge mig någon sjuk. Okej, okay, så här är hans lag. Han har världens bästa cam slash striker. Okej. Okay. Det här är världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Genom alla tider. Okej, okay, så yes. Nu ska vi gå och packa. Nu ska vi gå och packa. Zlatan i brun. Okej, okay, vi ska packa Zlatan här. Let's go. 3, 2, 1. Shout out till my man. Stockholm Gaming in the chat. Vi kör, let's go. 3, 2, 1. Let's go. Kom igen. Snälla, ge. Okej, okay, det är okej. Okay, får se här, kom igen. Ge oss någon sjuk nu. Ingen dold. Vad flaggar det? Tyskland. Ooh! Vi har inte packat honom än. Emre Can. Holy shit, han där, by god damn. Let's go! Emre Can! Vi kör! Kom igen, EA! Gör oss en sjuk här. Kom igen, snälla. Om vi får en dålig, hoppas vi tar mig. Snälla, var någon bra här igen. Spanien. CD. Busquets. Oh, en till Busquets. En 93 rated. Det här är en av de högst ratade i Team of the Season. Perfekt för SPCs om du vill använda dem i SPCs. Okej, okay, boys. Jag har precis typ avslutat min stream. Och jag glömde göra min... Det är på mitt konto. Och vi har med oss idag. My man Baran. Hallå. Gå in och checka hans kanal. Oh my. Jag kan inte öppna packet. Jag får gå in till webbappen och öppna skitet. 2, 3. Nej, stäng ner. Oh, jag håller på att fucka upp till det. Kom igen, jag var någon typ sjuk. Kom igen. Var inte han där 87? Kolla nu när jag får typ han där 87 ratade även. Jag tror det kan tänka dig Zlatan. Zlatan Ibrahimovic. Jag har den här flashback. Nej. Det här kortet kommer att gilla. Nej, no shit. Ingen har fått stones. Typ. Nej, jag har inte sett någon fått stones. Eller kolla ner på stones. Jag är nervös. Okej, 3, 2, 1. Vet du vad? Den är helt okej. Okay. Jag tänkte köpa honom och testa honom. Men... Jag satt inne på Castro Stream och en som kände igen mig, en av mina subs, skrev till mig på Whispers eller DMs och frågade ifall jag vill öppna hans packs. Och jag tackade såklart ja. Caroline King på Twitch och här har vi Team of the Season Community Packet. Och hoppas på någon fet nu, okej? Okay? Kom igen, ge oss typ Zlatan Ibrahimovic. Let's go! Let's go, EA! Kom igen! Okej, okay, det är klart det är en walkout. Oh shit! Ljudet är högt, stäng av ljudet. Vem är det här? Jag går back. Ooh! Oj! Det är första gången jag packar honom! Det är första gången jag packar honom! Den är helt okej! Okay. Den är nice! Oh shit, min mic ligger här borta, märkte jag precis. Van Bissaka? Riktigt jävla bra högerback. Faktiskt. Ooh! Vi tackar inte nej till den. Olivito, tror du var min vän? Du såg inte på kanalen, rappen den är brutal här. Jag bygger ett hus i staden, frågar mig om priser. Sen du tror du kan trading. Tänker bara på dig själv, tänker inte på de andra. Tänk vart du kommer ifrån. En video i månaden, långt innan han somnade. Oh shit, kolla hur lång han är. Videos utan tittare.